Hej, Björn Lindgren här, språkrör för Grön Ungdom. Min tanke var att jag skulle rapportera mycket via min språkrörsblogg härifrån Egypten. Men på grund av en otroligt långsam internetuppkoppling här på mitt hostel så blir det väldigt svårt. Följ mig istället på Facebook, jag har offentliga uppdateringar där. Eller på Twitter, där heter jag Lindgren Björn. Följ gärna också Rebecca på Karlsson Rebecca på Twitter och hennes Facebook och hennes blogg rebeccakarlsson.wordpress.com. Nu så kan jag inte spela in längre för då tar det så jävla lång tid att ladda upp. Så följ oss där. Hej då.